Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Dustins Q1-rapport. Vi väntar ju på de flesta bolagens Q4-rapporter här nu som börjar trilla in först nästa vecka här, men först ut har vi då Dustin med sin Q1 då, eftersom de har ett brutet räkenskapsår. Dustin är ju då en leverantör utav IT-produkter, både hård och mjukvara, och för tillfället så har de på Avanza 7600 ägare ungefär, värderas i nuläget till 4,7 miljarder och största ägare är Axel Johnson AB som har ungefär en tredjedel utav bolaget. Dustin har delat upp sig i två olika segment. Small and medium sized businesses är den första, förkortas SMB, och sen har de även LCP som står för Large Corporate and Public. Gränsen drar man vid 500 anställda, alltså de som har mindre än 500 anställda hamnar då i SMB, de små och mediumstora företagen, och de som har mer än 500 anställda hamnar då i LCP, de stora företagen plus offentlig sektor. Om man vill ha lite mer information så kan man ju alltid pausa videon här och läsa lite på den här bilden som har lite mer information om exakt vad som ingår i de här två olika segmenten. Då ska vi kolla lite på siffrorna här då från rapporten, och ja, på tal om segmenten som vi nyss nämnde här så ser vi tydligt att LCP, alltså de stora bolagen och offentlig sektor, är ju de som drar in klart mest pengar här. De står ju för ungefär 70% av Dustins omsättning i nuläget jämfört med de små och medelstora bolagen. Vi kan ju se här då de små och medelstora bolagen då, SMB i den blåa stapeln, och så har vi LCP, de stora bolagen då, i lila, och den svarta stapeln då är alltså totalen då för hela koncernen, och vi ser ju att det har ju dalat här faktiskt från Q1 2023, så ja, där hade man ju omsättning på 6,6 miljarder, den är nu nere på 5,7, ja, nästan 5,8, så att det är ett ganska stort tapp där ändå rent omsättningsmässigt. Kollar vi in rörelseresultat och vinst, ja, även justerat ebita har vi med där, så ser vi att ja visst, det är en trevlig sväng uppåt där jämfört med föregående kvartaler Q4 då från 2023, men det är ju trots allt en minskning på alla tre mått där jämfört med motsvarande kvartal då 2023, alltså deras förra Q1. Men det som kanske gör en del av anledningen till att det går uppåt ganska rejält idag, alltså de är ju upp 20% på den här rapporten Dustin är de, samma dag som rapporten kommer ut, och vi ser ju att marginalerna har ju svängt upp en hel del där faktiskt. Sen som vi ser så är det inte direkt någon högmarginalsbusiness man håller på med här i Dustin, utan vi har ju en justerad ebita-marginal på 3,3% som återigen, det är en klar förbättring och kanske mer än man hade väntat sig här, och är väl som sagt en del av varför man ser en så stor uppgång här idag. Sen är det väl också mycket negativt som varit inprisat i den här aktien som har gått riktigt uselt under en ganska lång tid. Kommer komma in lite grann på det senare när vi kollar till kursgrafen här, hur den har sett ut de senaste åren. Här ser vi då den geografiska spridningen då sett till försäljning, och ja, Nederländerna är ju klart störst här, följt av Sverige då. Nederländerna på 40%, Sverige på 25%, övriga Norden ungefär 10% vardera, och ja, det finns en liten skvätt Belgien där också. Man gjorde ju ett jätteförvärv i just Nederländerna för 2 år sedan där, 2021, när allting stod på toppen, inklusive Dustin själva då. Och ja, det gick väl på en 4,3 miljarder att köpa in Central Point heter de där, som ja, det är för övrigt samma värde som hela Dustin hade här nu i morse innan rapporten kom ut. Så visst, man tog sina marknadsandelar på den marknaden, men har ju samtidigt tyngst ner rejält utav den stora skuld man drog på sig i samband med det köpet. Då är det dags för vd-ordet som lyder följande: förbättrade marginaler och stärkte finansiell position i en fortsatt svag marknad. Det är uppmuntrande att se verksamhetsårets första kvartal med ett ebita-resultat om 192 miljoner kronor jämfört med 201 miljoner, och stärkta marginaler genom prisdisciplin och god kostnadskontroll. Kassaflödet för kvartalet var starkt, och genom vår nyligen genomförda nyemission ligger skuldsättningsgraden nu inom vårt målintervall. Marknaden visar på fortsatt avvaktande men stabiliserande underliggande efterfrågan från främst SMB-kunderna och därmed en svag försäljningsutveckling. Nu lägger vi full kraft på den dagliga driften och blickar framåt med fokus på att leverera på vår strategiska plan och finansiella mål. Sammantaget står vi väl rustade när marknadsförutsättningarna förbättras. Marknaden har under kvartalet fortsatt präglats av avvaktan och försiktighet som en följd av osäkerhet kring konjunkturutvecklingen. Under den senaste månaden i kvartalet har vi sett positiva tecken med en dämpad inflation och sjunkande marknadsräntor. Med stöd i detta och prognoser från marknadsanalysföretaget IDC tror vi fortsatt på gradvis marknadsförbättring under första halvåret 2024. Svag men stabiliserad efterfrågan dämpar försäljningen.
Nettoomsättningen minskade 12,7% till 5,7 miljarder kronor jämfört med 6,6 miljarder, varav cirka 9 procentenheter förklaras av ett större kundavtal där nettoredovisningen nu tillämpas samt det avslutade danska ramavtalet SKI. Den organiska tillväxten uppgick till minus 16,2%, varav minus 9,3% för SMB och minus 18,8% för LCP. Justerat för effekterna av det stora danska ramavtalet var utvecklingen inom kundgruppen offentlig sektor svagt negativt jämfört med den starka första kvartalet föregående år. Försäljningsutvecklingen inom kundgruppen större företag har varit stabil och i nivå med föregående år, justerat för effekterna av nettoredovisning. Inom segment SMB har försäljningsutvecklingen stabiliserats men varit fortsatt avvaktande som en följd av den osäkra konjunkturutvecklingen. Stärkta marginaler genom prisdisciplin och kostnadskontroll. Bruttomarginalen förbättrades till 15,3% jämfört med 13,5% i det första kvartalet. Förbättringen förklaras främst av större leveranser med hög marginal i segmentet LCP, utfasningen av det stora danska ramavtalet med låg marginal och god prisdisciplin. Justerat EBITDA uppgick till 192 miljoner kronor jämfört med 201 miljoner och den justerade EBITDA-marginalen ökade till 3,3% jämfört med 3%. Den förbättrade marginalen förklaras främst av en stärkt bruttomarginal, synergieffekter och en tydligt kostnadsfokus. Vårt arbete med att utvinna synergier och anpassa kostnadsbasen fortsätter och har gett tydliga resultat i kvartalet. Rörelseresultatet uppgick till 129 miljoner jämfört med 138 miljoner, inklusive jämförelsestörande poster om minus 17 miljoner kronor jämfört med minus 19 miljoner. Primärt relaterade till integrationsarbetet av tidigare förvärvade enheter. Samtliga förvärvade enheter är nu i huvudsak integrerade, vilket skapar stora affärsmöjligheter framgent. Starkt kassaflöde och förbättrat nettorörelsekapital. Kassaflödet från den löpande verksamheten ökade kraftigt till 250 miljoner kronor jämfört med minus 85 miljoner i kvartalet, främst som en följd av ett fortsatt förbättrat nettorörelsekapital. Nettorörelsekapitalet uppgick till minus 261 miljoner kronor jämfört med 336 miljoner kronor för ett år sedan och minus 36 miljoner i det fjärde kvartalet. Varulagret minskade till 939 miljoner kronor jämfört med 987 miljoner kronor i det fjärde kvartalet och 1,6 miljarder i jämförelsekvartalet. Lagerbindningen ligger nu på en önskad nivå avseende balansen mellan kapitalbindning och leveranskapacitet. Framgångsrik nyemission och minskad skuldsättning. Under november genomförde vi en företrädesemission som i början av december tillförde bolaget cirka 1,7 miljarder efter emissionskostnader. Det är mycket glädjande att kunna konstatera att intresset från såväl befintliga som nya aktieägare var stort och emissionen övertecknades. Nettoskulden vid balansdagen före emissionen minskade till 4,44 miljarder kronor jämfört med 4,79 miljarder vid utgången av det fjärde kvartalet och 4,75 miljarder kronor för ett år sedan. Valutakursförändringar förklarar mer än hälften av skuldminskningen. Genom detta i kombination med en stabilt resultat och starka kassaflöden har nettoskulden i förhållande till justerat EBITDA minskat till 4,6 gånger jämfört med 5 vid utgången av det fjärde kvartalet. Inklusive likviden från företrädesemissionen minskade skuldsättningsgraden till 2,8 gånger, vilket ligger inom vårt målintervall om 2-3 gånger. Summering och framtidsutsikter. Utvecklingen har de senaste kvartalen varit utmanande och präglas av en allmän osäkerhet i samhällsekonomin. Mot bakgrund av den senaste tidens positiva utveckling med lägre inflation och sjunkande räntor har vi fortsatt förhoppningar om en gradvis marknadsförbättring under det första halvåret 2024. I en svår marknad har vi dragit fördel av vårt starka varumärke och affärsmodell, vilket bidragit till en stark position för Dustin. För kvartalet är jag speciellt nöjd med våra framgångar inom återtag samt vårt starka kassaflöde och förbättrade marginaler. Vårt balanserande och uthålliga kostnadsfokus börjar nu ge tydliga resultat och vi har tagit stora steg i integrationsarbetet och därmed realiserat synergieffekter. Parallellt med detta fortsätter vi att optimera organisationen för att skapa ett starkare Dustin för framtiden och jag är stolt över hur alla medarbetare bidrar. Det är också mycket glädjande att vi nu minskat skuldsättningen genom ett lägre rörelsekapital och en framgångsrikt genomförd företrädesemission, vilket skapar förutsättningar för ökat fokus på vår strategiska plan att acceptera synergieffekter och automatisera via AI, möjliggöra investeringar och i ett längre perspektiv fortsätta expansionen i Europa. Jag vill passa på att tacka alla kollegor för fina insatser samt befintliga och nya aktieägare för förtroendet. Jag ser med tillförsikt framåt och vet att vi står väl rustade när marknaden vänder. Och tack säger vi då också till Johan Karlsson, vd och koncernchef för Dustin för de fina vd-orden. Ett par övriga punkter här då och vi kan kolla på estimater från Pinpoint Estimates där man själv kan gå in och lägga in vad man tror om varje kvartal för olika bolag.
Och där la ju då konsensus på en nettoomsättning på 5,8 miljarder, vilket var ganska precis vad det blev också. Det blev ju precis under 5,8 miljarder, men bara någon procents skillnad där, så att det är ju fullt godkänt. Men där de flesta missade, det var ju på EBIT där, alltså rörelseresultatet som man trodde skulle hamna strax över 100 miljoner, men hamnade på 129 miljoner, alltså 26% bättre än estimaten på Pinpoint i alla fall. Så ja, med tanke på hur aktien rusade under dagen så får man väl säga att marknaden var nöjd med det resultatet, skulle man väl kunna tro. Kan väl även nämna den här nyemissionen som man pratade även lite grann om här i rapporten, och ja, det var minst sagt stor nyemission. Man tog in 1,75 miljarder. Alltså det är inte riktigt 50% utav bolagsvärdet, men nästan. Det blev väl en utspädning på 75% för de som inte tecknade, och ja, mycket hänförligt till det där förvärvet man gjorde för 2 år sedan utav Central Point, som då gick på 4,3 miljarder, vilket är ungefär lika mycket som hela Dustin är värt i nuläget. Ja, nu har man värt lite mer då efter dagens kursuppgång. Sen var det faktiskt en del kritik. Det var väl framförallt en norsk storägare som öppet kritiserade det här beslutet att gå med på den här stora nyemissionen, och tyckte inte att det var riktigt nödvändigt. Men ja, nyemission blev det till slut i alla fall, och får vi se då om man har satt botten här eller inte för Dustin, som har rasat totalt de senaste 2 åren, som vi kommer se på nästa bild. Ja, som sagt, vi ser bara sedan starten på 2019 så är den här aktien ner 85%. Det är ingen dålig skidbacke ner vi ser det från toppen på slutet på 2021 där. Ja, det är tveksamt om man tilläts ens att köra störtlopp ner från sån där farlig brant backe nerför där. Och ja, här är även faktiskt dagens uppgång är inräknat här från rapportdagen, som vi ser längst ner där. Ja, det är alltid kul med stora kursrörelser uppåt, men i det stora hela så ja, det återstår ju minst sagt en lång väg innan man är uppe på all time high igen. Man var ju en bit över 100 kronor där när det gick som bäst. Nu är man ju nere då på 11,20. Var ju faktiskt ner på 7 kronor där som lägst och vände. Får vi se om det här är den absoluta botten eller inte, men ja. Dagens rapport är all ära, men har man suttit i den här aktien de senaste 5 åren så har man ju minst sagt en lång väg kvar till plus minus noll. Då återstår det endast att påminna om att detta bara är en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med en risk. Tack för din tid och tack för att du har lyssnat eller tittat på Rappodden, som du finner dels på YouTube och som en podcast i videoformat på Spotify, eller endast med ljud om du så föredrar där du lyssnar på podcast. Ha det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.